Det är så där de brukar låta när de jagar. Just korta sådana här. Det är sån jaktskall lite grann. Ja. Jag har det. Du får säga ifrån. Jag inte orkar hålla på det där. Nu gick det. Jättebra istället. Så är de lite tjockare så kallas de för danske pölsehund. Ja, vad säger han för dumt? Hur gick det där till? Nej, men det här var ju det är en slags umgänge det här med jaga. Så jagar en, så jagar den andra. Och